Café hela världen, för många känt som ett språkcafé. Utvecklas och bli till hösten en mötesplats för hela församlingen. Och för de människor som vi har kontakt med. I vårt nya vardagsrum möts gammal och ung familjer och ensamstående från olika kulturer. Här kan vi fika, spela spel, pyssla, sticka, sporta, träna svenska, få läxhjälp eller bara vara. Varje torsdag mellan 17 till 18.30 med start den 2 september. Vi ses! Är du med eller intresserad av att vara med i ett av våra gudstjänstteam? Bild, ljud, ljus, dekor och musik. Torsdagen den 23, 18.30 så ses vi för en teamkväll. Minglet börjar klockan 18. Haka på! Varmt välkommen hit ska du vara till Pingstkyrkan i Jönköping. Jag heter Jakob och är en av långsångsledarna här i församlingen. Vi ska börja med att sjunga tillsammans och förhoppningsvis så är det en sång som de flesta känner igen i alla fall. Och vi börjar med att ställa oss upp och så är vi med tillsammans och sjunger Saliga visshet. Saliga visshet, Jesus är min. Himmelens glädje fyller mitt sin. Född av hans ande, ren i hans blod, får jag förtröstan, styrka och mod. Allting jag uppgav, allting jag vann, strålande morgon för mig upprann. Inom mig hör änglar ge bud, tala om nåd och kärlek från Gud. Han är min glädje, han är min sång, honom jag prisar livsdagen lång. Han är min glädje, han är min sång, honom jag prisar livsdagen lång. Honom jag prisar, min fader, saliga visshet, ljuvliga ro. Nu jag hos Jesus vilar i tro, väntat var inte höga hatet, väntar var här har berätt. Han är min glädje, han är min sång, honom jag prisar livsdagen lång. Han är min glädje, han är min sång,
sång. Honom jag prisar livsdagen lång. Han är min glädje, han är min sång. Honom jag prisar livsdagen lång. Han är min glädje, han är min sång. Honom jag prisar livsdagen ta emot frälsningens gåva. Vi sjunger tillsammans. Mm.
Så, vad härligt. Vad roligt att få blicka ut över er och se er i ögonen och säga, nu ska vi ha dop. Mitt namn är Kristoffer och jag är barn- och familjepastor här i församlingen. Och för en del så kanske, framförallt för en som inte är van att gå i kyrkan, så kan ju det här med dop te sig som en märklig sak. Vad är det man gör egentligen? Varför kliver man ner i vattnet? Och varför är det en så viktig del som det verkar? Jesus sa, gå ut och gör alla folk till lärjungar och döp dem i Faderns, i Sonens och i den helige Andes namn. Och lär dem hålla alla de bud som jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Det var vad Jesus sa. Och därför gör vi det, tänker jag också. Men det är också en sån häftig och mäktig symbolik i att få kliva ner i den där dopgraven, tycker jag. Dels är det ju det här med att få begrava sin gamla människa och få stiga upp till ett nytt liv tillsammans med Gud. Även om vissa människor inte är så supergamla här, så är det ändå en härlig tanke att resten av mitt liv så får jag vandra med Jesus. Att få bli tvättad helt ren. Att få omslutas av Guds nåd, så som vattnet omsluter en vid dopet, omsluter Guds nåd en. Och att få bli en del i kroppen i församlingen. Det är häftigt. Och det ska vi få vara med om tillsammans här nu. Och då undrar ni, vilka är det då som står här? Det tänkte vi att vi skulle förklara för er just nu. Alldeles vid min sida här så har jag Jemima Jemander. Jemima är 11 år och bor i Huskvarna med sin familj som sitter där nere. Och i våras så gick Jemima dopskola här i kyrkan tillsammans med mig och några till. Och redan då så sa Jemima, det här är någonting som jag vill göra. Sen var vi på läger nu här i somras och så när jag frågade så sa Jemima, ja, jag vill bli döpt här nu i september. Bredvid Jemima så har vi Alice. Alice Sjölund. Alice är också 11 år och hon har också sin familj här. Föga förvånande, för de är så glada för din skull, Jemima. Eller Alice, menar jag. För 2 år sedan så såg Alice sin syster Alma bli döpt. Redan då visste Alice att det här vill jag också göra. Så du har fått vänta lite. Men du gick också dopskola i våras och bestämde dig snabbt för att det här är någonting som du vill. Och så har vi några till här, Bea. Precis, Beatrice Bergeroth heter jag, är också en av pastorerna här i kyrkan. Och här har vi Kristoffer Korcevic. Jag ska avslöja att jag har övat lite innan. Kristoffer, jätteroligt att du ska bli döpt idag. Du har ju haft din resa, men för en tid sedan så berättade du att du hade börjat läsa Bibeln. Och genom det och genom att du själv läste och bad så fann du någonting. Och nu ska vi få döpa dig idag. Fantastiskt roligt. Sen har vi Bobban. Men det kommer. Draguljevic. Var det okej eller? Nej. Jo, det duger. Ja. Gud vet ju i alla fall Bobban och det är tur det. Bobban, jätteroligt också att vi ska få döpa dig idag. Du har haft din resa. Men för en tid sedan så tog du Gud ännu mer på allvar. Och har börjat liksom växa i tro på honom och funnit detta, att nu vill du också låta döpa dig. Och det är vi så glada för. Agneta Marklinger, jätteroligt. Du tog emot Jesus som barn. Det är en tid sedan. Men nu har du också bestämt att dop, du vill också låta döpa dig. Fantastiskt. Och Tony, du ska vara med och vi ska få döpa Bobban tillsammans, du och jag. Det känns också väldigt gott. Så då går vi ner. Så det är dags.
Det känns ju alltid lite märkligt att kliva ner i vatten med kläderna, men man vänjer sig snabbt, eller hur Jemima? Ja. Härligt. Vi brukar alltid göra så när vi står här i dopgraven att vi ställer ett par frågor. Även om jag vet att du vill det här, så att det inte ska finnas något tvivel, så frågar jag dig inför församlingen ifall du, Jemima, tror du på Jesus Kristus som ja. Guds son och vill leva med honom? Ja. Ja, det gör du. Det visste jag. Nu vet de det också. Så jag frågar en sak till. Vill du bli döpt här idag då? Ja. Fantastiskt. Underbart. Då säger jag så här, Jimmy, att på Jesu uppdrag och på din egen bekännelse om en tro på honom så döper jag dig till Kristus i Faderns, i Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Nu är det dött. Är det bra? Ja. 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 Härligt. Alice, du ska få samma fråga. Tror du på Jesus Kristus som Guds son och vill leva tillsammans med honom? Ja. Ja. Det gör du. Är det så att du själv har bestämt att du vill döpas här idag då? Ja. Mm. Underbart. Det är en stor glädje att få stå tillsammans med dig, Alice. Så jag säger på Jesu uppdrag och på din egen bekännelse om en tro på honom så döper jag dig till Kristus i Faderns, i Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Nu är du döpt. Då står du här, Agneta. Tror du på Jesus Kristus så vill du följa honom resten av ditt liv? Ja. Vill du bli döpt? Ja. Underbart. På Jesu eget uppdrag och på din bekännelse om tro på honom så döper vi dig till Kristus. I Faderns och i Sonens och i den heliga Andes namn. Få ta dig på nedersta trappsteget. Ja. Tror du på Jesus Kristus och vill du följa honom resten av ditt liv? Ja. Vill du bli döpt idag? Ja. Underbart. På Jesu uppmaning och på din egen bekännelse om tro på honom döper vi dig till Kristus i Faderns och i Sonens och i den heliga Andes namn. Välkomnar vi Bobban ner. Gott Bobban. Tror du på Jesus Kristus som Guds son och vill du följa honom resten av ditt liv? Ja. Vill du bli döpt idag? Ja. På Jesu egen uppmaning och på din egen bekännelse om tro på honom så döper vi dig till Kristus i Faderns och i Sonens och i den helige Andes namn. Frälsning.
ensam. Tänk att vi får fira gudstjänst ihop och inte vilken gudstjänst som helst. Vi får vara med när de här blir döpta. Är inte det underbart? Det här är ju en riktig fest som vi har längtat och väntat på att ha dop i gudstjänsten igen. Det kanske är så att du också går i de här funderingarna och tankarna och kanske inte visste om att det var dopdags idag. Så du kanske känner, ja men det där skulle jag också vilja vara med i. Jag är också intresserad av att veta mer om dopet. Då vill jag bara bjuda in dig att vi hjälper dig gärna. Här på precis vid utsidan av dörrarna så kan du få vara med och få lite mer information om det här med dopet. Så säg till så hjälper vi dig gärna och berättar mer. Sitter ner och pratar med dig och hjälper dig att på något vis hitta nästa steg i din resa tillsammans med Jesus. Dopet är en fantastisk upplevelse och jag vill bara bjuda in dig till den. Här ute, som jag sa, för alla er som är med i kyrkan så får ni möjlighet att ta kontakt med de som är i välkomstcentret idag, precis utanför dörrarna. Jag vet, jag ser att det är en hel del nya människor och nya ansikten som jag inte känner igen. Och jag tycker att det är lite kul att få applådera till människor. Även fast ni inte har visat vilka ni är eller räckt upp handen så är det bara kul att få ge en välkomstapplåd. Eller hur? Så välkomna alla som är nya i gudstjänsten. Varmt välkommen. Ska jag också säga så här att vi skulle vilja ge dig en liten så här välkomstpresent. Bara för att du är på första gudstjänsten så skulle vi vilja skicka med lite bra grejer till dig. Så ut i välkomstcentret ännu en gång. Välkommen och hämta en liten sån här första gången i kyrkan present. Det vore väldigt trevligt att få möta dig. Efter gudstjänsten idag, då är det faktiskt kaffe. Tro det eller ej. Men hjälpes, en del bara blev, wow, den här gudstjänsten blev mycket bättre redan. Jag har kommit till rätt ställe. Du är varmt välkommen att ta en slät kopp kaffe här. För troligtvis så serveras den precis utanför. Det är inte kyrkkaffe där vi kan sitta ner riktigt ännu, utan det kommer längre fram. Men nu så får du ta en slät kopp kaffe och prata gärna med folk här runt omkring. Stanna kvar en stund utanför kyrkan sen och prata ihop er med dem du träffar. Vi ser ju verkligen fram emot att få fira en gudstjänst lite mer som vanligt. En del kanske tycker att det är tillräckligt vanligt nu. Men hjälpes vad vi saknar de yngsta i starten på gudstjänsten, eller hur? Alltså, vi har ju längtat efter att få möjligheten att få fira tillsammans med alla barnen i starten av gudstjänsten innan de går ner igen. Och då ska jag berätta att här i starten av oktober, då kommer vi börja med det. Så ladda på och se till att vara på plats, för då blir det en riktig hejduddrande fest. Då ska vi nämligen få fira alla generationer i samma rum samtidigt. Och det här längtar vi efter otroligt mycket. Så se till att ta med dig och bjud in de som du vet är intresserade och kanske inte har varit i kyrkan förut, men skulle vilja vara med på en sån där riktigt festlig gudstjänst. Så se till att vara på plats, både du och dina vänner, den 3 oktober. Det finns många söndagar innan dess som du ska ladda på och vara med i, såklart. Så varmt välkommen redan nästa söndag. Det här med att ge en gåva i kyrkan, det har varit någonting som kyrkan har hållit på med under en lång tid. Och jag skulle vilja läsa ett bibelord där Jesus adresserar det här med generositet och givande av pengar. Varje gudstjänst så tar vi upp en frivillig gåva. Och alla är varmt välkomna att delta i att vara in och samla pengar till att få göra bra saker i Jönköping och världen runt omkring. Så här står det i Markus berättelse om Jesus. Markus evangeliet kapitel 12 och 41. Sen gick Jesus och satte sig mitt emot offerkistan i templet. Och han såg hur folk kom dit och la sina pengar i den. Många som var rika la dit stora summor. Men så kom också en fattig änka och la dit 2 kopparslantar, värda nästan ingenting. Då kallade han till sig sina efterföljare och sa till dem: tro mig, den där fattiga änkan la ner mer i offerkistan än alla de andra. För de gav bara en liten del av sitt överflöd. Men hon, som är fattig, la dit allt hon ägde, allt vad hon hade att leva på. I vår kyrka så har vi valt med flit att inte visa upp hur mycket vi ger.
Det här ska vara i tysthet enligt Bibelns undervisning som hjälper oss att hitta ett sånt sätt. Att vi ska inte flasha med gåvor hit och dit. Och det är inte det viktiga. Och Jesus, han pekar så tydligt i den här texten på att det är inte antalet kronor som gör skillnad. När han ser på gåvan så ser han att man ger av det man har. Den fattiga änkan fick ge någonting av det hon hade. Och de andra fick ge någonting av det de hade. Så när du är med och ger idag, så kom ihåg att storleken på pengarna är inte det första och det viktigaste. Vi har förstått att Gud, han välsignar en glad givare oavsett summa. Och jag vill bara bjuda in dig. Ifall du vill vara med, är du varmt välkommen att vara med och ge en gåva nu när vi gör insamlingen. Alla ni som sitter online hemma, glömde säga välkomna till gudstjänst till er. Men det är väldigt roligt att ha er här. Du får också vara med och ge om du vill. Vi kan ge via Swish, det kommer upp ett nummer på skärmarna och på skärmen där hemma också. Är det så att du har kontanter med dig, så får du jättegärna vara med och ge en gåva när man går ut ifrån gudstjänsten efteråt. Nu så ska vi få lyssna till en sång och efter det så ska vi få lyssna till vår föreståndare Marcus Adenfors som ska predika för oss. Tack för att du vill vara med och ge en gåva. Ja, och vi ska sjunga en sång för er. Och det är en sång som bland annat handlar om att före Jesus kom och dog på korset och öppnade vägen till Gud, så var det bara vissa utvalda som blev smorda att få, ja, hade Guds välsignelse över sig. Och det var egentligen prästerna och det var kungarna. Men som det står också i första Petrus brev kapitel 2, att alla vi nu genom Jesus är vi präster och kungar. Så att om ni undrar över uttrycket i sången, så är det det. Vet ni vad det betyder? Lyssna. Vi har ett kall som kungar och präster. Skapat ger du dig sitt lov. Du är den evige, jag är. Ditt rike ska alltid bestå. Låt vår lovsång ljuda till himmelens höjder.
Amen, amen. Man får applådera i kyrkan även när man hör en sån här sång. Det är helt underbart. Tack så jättemycket för eran insats. Gott att få bara ta rygg på såna härliga människor. Jag håller med dig, Matte. Alltså, att vi ser fram emot kyrkkaffet idag och att vi i början på oktober ska på något sätt bli av med alla de här avspärrningsbanden och allt som vi har levt med så oerhört konstigt länge. Det ser vi verkligen fram emot. Själva kaffekoppen är ju i mitt liv någonting som jag försöker på något sätt släppa greppet om. För det har varit lite för mycket av den varan. När jag inser hur många kaffekoppar jag har druckit innan lunch så känner jag att det här är absolut inte sunt. Jag förstår att den mängden är inte hälsosam på långa vägar. Och ändå så där på morgonkvisten så känner man bara, alltså, en kopp till. Kaffe, ju mer kaffe man dricker, ju mer börjar man inse att det finns ju massa olika sorters kaffe. Jag har människor i min närhet som är såna här kaffenördar som kan allt om kaffe. När kaffet blev liksom ännu mer populärt i den som säger kafférörelse som bröt fram i USA, så började man liksom servera det de tyckte var kaffe. Men vi skulle säga att det där är ju nästan inte ens te. Och så startade ett företag som då ingen visste vilka det var. Som sa att så här kan vi inte ha det. Vi måste servera riktigt kaffe. Starbucks finns nu över hela världen. Väldigt amerikanskt. Men de sa så här. Vi ska inte hitta på massa amerikanska, engelska namn på de kaffevarianter som originalet står för. Så i deras visionsdokument så står det, vi ska utbilda världen i vad liksom riktigt kaffe heter. Och faktum är att de har ju lyckats tillsammans med andra att lära oss vad en cappuccino är, kaffe macchiato är, en kaffe latte är. Och så har man liksom haft som sin plikt, känner de, att upplysa världen om vad kaffe verkligen är. Jag tror att det finns en del bibliska uttryck som vi ibland kan skämta om, som vi ibland kan fundera på liksom, hur låter det här i andras ögon? Och du som kanske är här för första gången och inte känner till varken Gud eller kyrka, du har hört ordet som jag snart kommer säga, men du är inte riktigt säker på hur det används och varför man använder det. I sådana där lägen så är risken uppenbar att man slutar använda vissa ord för att det nästan förlöjligas i andras ögon eller öron. Så därför så slutar man använda dem. Men risken är när man slutar använda viktiga ord att någonting annat går förlorat. Och ett av de orden som jag har fått höra hela min uppväxt i mitt fotbollslag där jag spelade, det var många gånger, är du en sån där halleluja-kristen? Och det där ordet halleluja skulle jag vilja liksom någonstans ta dig med. Har du lite anteckningar som du sitter och för så är titeln för den här predikan A Broken Hallelujah. För det känns som att ska man prata om halleluja så vill man ha lite sån här afroamerikansk feeling i rummet. Så är det någon gång som du bara vill gå liksom wild and crazy i ditt halleluja-rop så är det här en ypperlig söndag att testa vingarna. Helt okej. Men i många situationer i min uppväxt så försökte människor uttala det där halleluja på många olika sätt. Ska man lägga betoningen på den första stavelsen? Halleluja! Eller halleluja! Eller den sån liksom i Afrika så är det halleluja! Ja, man kan göra på skulle nästan behövt en hammondorgel här för att någonstans komma loss ordentligt. Olika traditioner uttalar det på lite olika sätt, men egentligen så är det
ett sammansatt ord. Det är egentligen två olika ord som sitter ihop. Varav den första delen handlar om att lovsjunga, att prisa. Och den andra stavelsen är det outtalade, heliga namnet som vi på något sätt förstår ska uttalas i någon mening. Javé, Gud. Så hela halleluja är egentligen med ett utropstecken som säger prisa, lovsjung, Gud. Och det där halleluja-ropet är inte liksom en svärmisk företeelse. Vi vill ha lite atmosfär här. Kan jag få med ett halleluja? Och så någonstans bara för att. Utan det ligger en kraft i ordets innebörd och konsekvens som oberoende av känslotillstånd kan vara källan till en enorm välsignelse. Och det är det jag skulle på något sätt med all ödmjukhet, det är min bön inför den här gudstjänsten. Att du skulle återerövra det där halleluja-ropet. Sen om du väljer att liksom högljutt tala ut i det här rummet eller i ditt vardagsrum eller i din bil, det är helt upp till dig. Men låt dig inte bli bestulen utav det ordet och dess kraft. Det är också faktiskt väldigt intressant att i Nya testamentet så karaktäriseras halleluja utav ett segerrop. Det är förknippat med att Gud triumferar, att Gud har makten, att Gud har kontrollen och att någonstans så är det som att det slår fast vem han är. Och då kanske du och jag känner den här självinsikten att oh, hur mycket seger känner vi? SHL-säsongen drog igång igår, men HV är ju inte med. Alltså, hur mycket segerfeeling har man då? Eller, livet kan vara fullt av utmaningar. I äktenskap, i relationer, i familjer, på arbetsplatser, med sjukdom. Hur ska jag kunna förhålla mig till ett segerrop när livet andas en helt annan melodi? Hur ska jag kunna stämma in i någonting som är jubel när jag sörjer? Ja, låt oss titta lite mer på den här bibeltexten som vi snart ska läsa. Och du kan slå upp nu i andra krönikeboken så ska vi läsa i Gamla testamentet strax. Det är intressant om vi skulle zooma ut från Bibeln och zooma in i alla världsvida kyrkor. Oavsett om du besöker kyrkor i liksom södra halvklotet eller i norra halvklotet. Oavsett om du är i västerlandet eller österlandet. Oavsett om du är i väldigt katolska, ortodoxa sammanhang eller om du är på ett kloster i Frankrike. Oavsett om du är i en frikyrka i Sverige eller om du är i en frikyrka i Nordamerika. Oberoende av samfund. När man studerar växande församlingar så verkar alla ha det gemensamt. Att de har förstått halleluja-ropet. Lovprisning och lovsång i alla dess former verkar karaktärisera alla de växande kyrkorna. Så någonstans så finns det någon slags sån här bild av att både spegla oss mot bibelordet och någonstans bara självinsikten av vad är det Gud redan nu gör? Och ibland så fascineras jag när man är framförallt i Afrika, för där är ju deras ljudsystem, de har ju liksom distat sönder allting. Det är liksom, det känns som att det går inte. John, du har ju varit mycket i Avassa. Det spelar ingen roll hur du tränar dem, så verkar de tycka att det är lite bättre ljud om det är lite sprucket i högtalarna. Och om du ska predika i Etiopien så börjar mötet en viss tid, men det dröjer kanske en timme, en och en halv timme innan du ens närmar dig predikan. Och fram till dess så lovprisar församlingen. Jag lägger inte likhetstecken med att om du bara ber så här många minuter, om du bara lovsjunger så här många minuter så blir det bättre. Men det verkar vara ett universellt verktyg, en insikt utav att halleluja-ropet, att tillbe
Gud, oavsett om du är rik eller fattig, gammal eller ung, är en källa till välsignelser. Ska vi stå upp och så läser vi tillsammans från andra krönikeboken, kapitel 20. Egentligen så skulle du kunna läsa hela det här kapitlet när du kommer hem sen och ha ett lite mer djuplodat bibelstudium. Vi ska läsa från vers 15. Var inte rädda eller modlösa inför denna stora skara. För striden är inte er utan Guds. Gå imorgon ner mot dem. De drar då upp för Hasisbacken och ni ska träffa dem där dalen tar slut framför Jeruels öknen. Men då är det inte ni som ska strida, ni ska bara stiga fram och stå stilla. Och ni ska få se Herrens frälsning. Han är med er. Ni från Juda och Jerusalem. Var inte rädda eller modlösa. Gå imorgon ut mot dem och Herren är med er. Då böjde sig Josafat sig ner med ansiktet mot marken och alla juda män och Jerusalems invånare föll ner för Herren och tillbad Herren. Och de leviter som tillhörde kehatiternas och koraiternas folk stod upp och lovade Herren Israels Gud med hög och stark röst. Tidigt nästa morgon gick de ut till Tekoas öknen. Och när de drog ut steg Josafat fram och sa, hör mig ni av juda och ni av Jerusalems invånare. Stå fasta i tron på Herren er Gud, så består ni. Lita på hans profeter, så lyckas ni. Sedan han hade rådgjort med folket ställde han upp sångare som skulle prisa Herren i helig skrud. Medan de drog ut framför den beväpnade Herren. De skulle sjunga, tacka Herren, evig är hans nåd. Och när de började att sjunga och lova lät Herren ett angrepp komma bakifrån på folket. Från Ammon, Moab och Siers bergsbygd som hade kommit mot Juda och de blev slagna. Herre, jag ber dig att du skulle låta ditt ord få röra vid våra hjärtan. Jag ber att det som du har gett oss och det du är, att det skulle bli ännu mer uppenbarat i våra liv. Herre, jag ber att det som vi kan uppleva i ett gudstjänstrum skulle få prägla alla våra dagar. Herre, jag ber dig att du själv med din andes närvaro skulle visa oss en väg ännu närmare dig. I Jesu namn. Amen. Varsågod och slå dig ner. Den här bibeltexten har jag levt med under en längre tid och jag blir bara liksom mer och mer förälskad i den. För den har så många olika dimensioner som vi skulle kunna stanna upp till och någonstans reflektera över en dag som denna. Än en gång så börjar texten så som otroligt många andra bibeltexter gör med att adressera vår rädsla eller vår modlöshet och säger var inte rädda, var inte modlösa inför den här skaran. Israels folk var attackerat utav fiendearméer. Det verkade som att fiendearmén var större, starkare, mer beväpnad än vad de var. I jämförelsen med omständigheterna så verkade det som att Israels folk kommer inte ha en chans. Och ibland så kan det vara så för dig och mig också. När vi tittar på vårt liv, när vi ser vilka förutsättningarna är, så känner vi bara att det här kommer aldrig gå. Du tittar på ditt bankkonto och tittar på det som behöver renoveras eller vad det nu än är för någonting. Du tittar på ditt bankkonto och så ser du barnens slitna kläder. Och så tänker du bara, jag får inte ihop det här. Det finns många situationer där du och jag kan stå och bli rädda eller modlösa. Rädsla kan ju bli när man på något sätt känner sig attackerad. När man känner att nu är de emot mig. Alla på mitt arbete förlöjligar min tro och mig eller vad det nu är. Jag kan bli rädd för vad andra ska säga. Modlöshet har ju krypit lite mer på insidan. Det bygger inte så mycket på allt vad alla andra säger längre. Utan det känns som att det inte är någon idé. Jag ska inte göra någonting. Jag kan inte göra någonting åt det här. I Nehemja bok kapitel 8 så får profeten ett ord till sig som han ger vidare till folket. Som likadant är under attack. Och han säger till dem, var inte bedrövade för glädje i Herren är er styrka. Herren är min starkhet och min lovsång, sjunger vi alldeles nyss.
Det är liksom en sån otrolig proklamation mot rädsla och modlöshet att någonstans lyfta blicken lite högre och påminna oss om att striden inte är er utan Guds. Det där tycker jag är ett underbart uttryck. När jag står inför sjukdom, när jag står inför smärta, när jag står inför svårigheter och jag känner bara, hur ska jag kunna lösa det här? Att ta ett steg tillbaka, säga Marcus, var inte rädd. Frukta inte. För några år sedan så fick jag ett armband som jag nästan varje dag har på mig. Det håller på att ha slitit sönder i bandet så jag måste komma på någon lösning hur man, jag kanske kan göra med loom bands eller någonting runt här så att det ser så där barnfamiljvänligt ut. Men på insidan av det här armbandet så finns det ett bibelord från Josua kapitel 1. Som är en hälsning i en väldigt specifik situation i mitt liv om att inte vara rädd. Att inte frukta. Och det är som en påminnelse där. Gång på gång när jag hamnar i situationen så får jag påminna mig om den där situationen som var väldigt speciell då. Att okej, Gud, du har lovat. Striden är inte min, den är din. Det handlar inte om att jag ska be lite högre, ropa lite mera. Utan jag kan ta ett steg tillbaka och säga Gud, det här handlar så lite om mig. Det handlar så mycket om dig. Jag tror att om du och jag på riktigt inser vad det innebär att vara barn till Gud, så tror jag att vi skulle leva våra liv lite mer avslappnat. Jag tror att vi skulle vara lite gladare. Lite mer bekymmerslösa. Jag ser hos mina barn hemma i mitt hus. Det verkar vara ovidkommande för dem att tvätthögarna växer. Det spelar liksom ingen roll att handdukarna verkar vara slut överallt eller att det ligger grejer. De verkar vara så här skönt befriade. Eller ouppfostrade, det kan man ju tolka olika. Men någonstans bara det här, mamma och pappa tar hand om det här. Jag har aldrig hört dem liksom ha huvudbry över. Hur ska vi planera handlingen den här veckan? Vad ska vi äta? När ska vi laga? Utan de bara säger, nu är jag hungrig. Om du skulle förstå att vara barn till Gud, skulle du i en sund mening vara lite mer avslappnad och känna inte att du skyller ifrån dig, inte tar ditt ansvar. Men du skulle kunna vara trygg i, striden är inte min, den är hans. Psalmisten säger i kapitel 46, psalm 46, bli stilla och besinna att jag är Gud. Bli stilla, besinna att jag är Gud. Man ska inte själavårda sig själv från talarstolen, men låt mig bara ge en personlig reflektion från förra sommaren. Vi hade haft 3-4 månader med coronarestriktioner. Och jag överdriver inte att säga att stresspåslaget var högt i kroppen. Och ska inte gå in i alla konsekvenser utav det, men den där sommaren var jag extra behov utav vila, men hjärnan var på högvarv. Vad hände med församlingen? Hur är vi kyrka i den här tiden? Och ännu mer, hur har vi byggt som blir så sårbara i den här situationen? Vi om någonstans ska ju känna att vi bara liksom har koll på varann på ett positivt sätt, omsorgen om varann och så vidare. Den där sommaren var en uppenbarelse på nytt i mitt liv. Vad som är mitt ansvar och vad som är Guds. Och jag kan inte liksom måla ut berättelsen mera än att säga jag fick bli stilla, besinna att striden inte är Marcus Ardenfors som ska lösa. Jag är inte superhjälten. Vår församling är inte i egen kraft stor nog, duktig nog, stark nog för att lösa det själva. Vi besinnar. Det är Gud som är Gud. Kanske är det så att du och jag behöver lyfta blicken lite högre. Om du ska lära ett barn att cykla så måste du någon gång få barnet att släppa fokus från att få fötterna på tramporna och hur det funkar med benen. Den kommer aldrig lära sig cykla så länge den tittar rakt neråt.
Man måste lyfta blicken, lita lite mer på att motoriken fungerar för att kunna få styrfarten framåt. Kanske är det så att ditt liv just nu inte är det du vill att det skulle vara för att du tittar för mycket neråt, för lite uppåt. Kanske för mycket vad alla andra tänker, vad alla andra känner och det blir modlöst, fruktan, rädsla. Istället för halleluja, Gud, du är där. Striden är inte min. Den kan vara nog så smärtsam. Kan vara nog så mycket sorg och smärta. Men likväl trygghet, nåd och övernåd. Jag är med er alla dagar till tidens slut, säger Jesus. Den här texten säger, frukta inte, var inte modlös. För Herren är med er. Åh, om vi kunde förstå det. Du som tror att du är ensam i din familj. Du som tänker att ingen i din familj vill ha med Gud att göra. Och du känner bara, åh, hur ska jag? Och om du kunde fatta att du är inte ensam. Herren är med er. Det är inte bara att han gör saker för oss. Att du kommer till ett dukat bord som han liksom har lämnat. Utan han sitter där tillsammans och säger, jag är med dig. Om så alla andra reser sig i matsalen i skolan när du kommer in och sätter dig med din bricka. Så kommer inte han att lämna dig vid ditt bord. Han är med dig. Om du just nu går igenom ett mörker där du känner skuld och skam över att livet har blivit som det blivit. Så är det rätt lätt att tänka att det är ingen som bryr sig. Jag är ensam. Människor kan överge, men Gud överger inte dig. Och så står det så här att de här när de hör det här budskapet så står det att de lovade Herren Israels Gud med hög och stark röst. Och det här gillar jag. Jag är ju lite högljudd och lite yvig som ni märker. Jag tycker det är lite gött. Så att jag får liksom så här, åh det här tar jag emot. Men jag också inser att rösten och kroppens formerande är viktigt. Det är någonting som händer när jag talar ut det. Det var därför som det var så där riktigt nervöst och kittlande. På något jättekonstigt sätt, men det känns som att man riskerade livet när man för första gången skulle titta på den som man älskade och säga, jag älskar dig. Min ungdomskärlek är ju också min fru. Och liksom när vi var 15 år och stod där lite trevande på Gullbränna stranden. Tittade man där djupt i ögonen och det var stjärnfall och det var så där upplagt för romantiskt tillfälle så var man ändå nervös för att någonstans, hur ska min bästa vän ta det om jag verkligen säger att vi inte bara ska vara vänner utan jag älskar dig. Men när man väl har sagt det så gör det också någonting med oss. På samma sätt när vi använder kroppen så verkar kroppens agerande också göra någonting med oss. Kanske är det det som Bibeln vet eftersom Gud vet hur han har skapat oss. Så därför så uppmuntrar han till att använda vår röst, använda vår kropp i vårt halleluja. Inte för att bara liksom, att vi tycker om att dansa och vi vill gärna ha lite mer afrikansk, liksom någon slags gung i rummet. Nej, det gör någonting med dig och mig när vi lyfter vår röst, när vi lyfter våra händer. Det är någonting som händer när jag bara sträcker upp mina händer. Någonting aktiverar hela kroppen och säger, det här är inte bara en tanke. Det här är inte bara en filosofi. Det här påverkar mig. Gör inte Gud till en teoretisk sanning. En tröst om ett evigt liv enbart. Utan låt din röst och din kropp erfara att han är närvarande i rummet. Och att det gör någonting med oss. Skulle också bara vilja uppmuntra dig till att använda din unika ton. Vi låter väldigt olika. Skulle jag gå runt med en mikrofon här och säga liksom, vad är din favoritton? Så skulle vi få en intressant upplevelse. Framförallt om jag skulle stanna någonstans i den här utan att hänga ut någon här nu, Viktor. Men vi är goda vänner för dig som inte känner att jag kan driva med honom utan att det blir konstigt. Jag måste bara, annars brukar vi inte göra så att vi hänger ut någon. Men Viktor sjunger mycket bättre än vad jag gör. Hitta din unika ton. Vad är ditt sätt att tillbe? Men våga
Unmuta din mikrofon om du förstår online-versionen utav att vara kyrka. Tryck bort den. Våga släppa på. Uttrycka. Det kommer göra någonting med dina tankar. Det kommer göra någonting med din kropp. Det är inte en religiös att Gud på något sätt registrerar mer ifall jag böjer mina knän. Han hör mig bättre ifall jag ber. Men att böja sina knän inför Gud kan vara en tydlig markering för hela mig. Markus, det är inte i din kraft eller styrka som det ska ske, utan genom min ande. Striden är inte din, Markus. Den är Guds. Och jag får bara, likt Josef, att bara böja mitt ansikte inför Gud och säga bara, tack för att du är med. Lova Herren med stark röst. Stå fasta i tron på Herren er Gud. Känner ni igen det här uttrycket? Jag tror ni kanske aldrig har hört det här förut. Det här, håll i och håll ut. Det finns en person som heter Anders Tegnell. Kanske att ni har hört om honom någon gång. Tror att han kommer finnas i historieböckerna som en av de mest inflytelserika svenskarna ever. Finns ingen som har blivit citerad och lyssnad till så frekvent som denna Anders Tegnell. Han verkar totalt obekymrad av liksom populariteten. Han tycker nästan det är besvärande när alla influencers i världen försöker kopiera. Hur lyckas denna kar? Kanske är han ändå en profet när han säger håll i och håll ut. Vad är det som gör att när livet går sönder, en del människor verkar ha lättare för att någonstans falla i Jesu armar? Och vissa verkar säga, okej, okay, är det så här det blir? Då vet jag inte om jag kan tro på Gud längre. Kanske är det en utmaning till oss att låta det här bibelordet få utmana att håll fast. Låt inte omständigheter lura dig till att tro någonting annat. Gud har inte övergett varken dig eller sina löften. Han har inte förlorat i kraft eller styrka. Håll fast, håll i, håll ut. Sen står det så här att Josef att han rådgör med folket. Här är superviktigt att du hör. För i Sverige så tror vi att vi är oss själva nog. Ensam en ö. Vi, jag och mig, mitt och mina. Ingen ska bestämma över mig. Jag behöver ingen annan. Men så funkar inte livet. Vi är skapta för gemenskap. Och som församling är vi en kropp. Och vi behöver ibland rådgöra med varann. Jesus säger i Matteusevangeliet så här att om två av er här på jorden kommer överens om att be om något, vad det än är, så ska de få det av min far i himlen. För där två eller tre är samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland dem. Vänta nu, vadå? Är inte Gud med mig? När jag är, om jag är så ensam i min klass måste jag ha med mig liksom ett helt lovsångsteam in i liksom matsalen för att känna att jag... Nej, på ett sätt, ditt barnaskap, Gud bor i dig, Gud är alltid med dig. Men det verkar ändå, om du läser det jag nyss citerade lite mer noggrant, så verkar det finnas en auktoritet och en kraft. När vi kommer samman med andra på Jesus troende. Och om du och jag försöker kämpa halleluja-kampen i egen kraft själv, då blir det lätt torftigt ibland. Men om du kunde fatta att din tillbedjan kan göra skillnad för någon annan. Din bön och lovprisning är inte bara för att du tycker det är härligt att uttrycka att det gör någonting med din kropp när du höjer rösten, lyfter dina händer eller böjer dina knän. Utan det kan göra någonting för hela din omgivning om du förstår kraften i den här överenskommelsen. Kanske det är därför som vi ibland har sådana konstiga diskussioner om musikstilar i kyrkan. Vi hamnar liksom, vi gör lovprisningen till en genre och så bedömer vi den för att vi tycker om den eller inte. Istället för att någonstans ställa oss allierade med varandra och säga, okej, Matte, nu lovprisar du Gud och jag får stämma in i din lovprisning och liksom hänga med. Jag vill liksom bara lyfta upp namnet Jesus.
Och så står alltså, det, krigsstrategin här. Jag skulle inte se någon annan armé i världen göra så som Josafat gör. I Afghanistan just nu så är det ju fruktansvärt. Vi ska fortsätta be för Afghanistan. Hela världen skulle bekämpa terror. Man skulle hitta Osama bin Laden. Man skulle aldrig låta Twin Towers eller några andra terrorattentat hända igen. Nu går världen gemensamt med våld mot terror. Men du vet, våld löser inte våld. Det som är Afghanistans hopp är på samma sätt ditt och mitt hopp. Det är att lyfta blicken högre. Låta Gud få göra det han ska göra. Därför säger Paulus i Efeserbrevet: bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. Och gör detta under ständig åkallan och bön. Han liksom paketerar in vapenrustningen och säger att det finns en kamp att strida mot mörkret. Men den vinner vi inte i egen kraft. Vi måste lyfta blicken högre. Och därför så ställer Josafat lovsångarna längst fram. Och man kan ju liksom se framför sig, där står de här muskelpaketen med sina sköldar, spjut och svärd. Men de får hamna längre bak. Längst fram ställer man lite så här halvpåspelare och lite mysiga trubadurer. Med all respekt för era muskler i lovsångsteamet. Ibland är det man är nära att säga för mycket, jag ber om ursäkt. Men det är tur att man hinner tygla sin tunga så att inte någon går hem i vredesmod. När Jesus rider in i Jerusalem så börjar barn tillbe. Och en del religiösa människor, de blir alldeles nervösa för barnen börjar tillbe. Och säger bara, du måste få tyst på de här. Hör du inte att de hädar? Och så säger Jesus att, har ni inte fattat någonting? Ur barns och spädbarns lovsång har jag berättat en makt. Det finns en kraft i en ung generations tillbedjan. Om 2 veckor, ungefär, så kommer våra barn vara med här inne för första gången på nästan 1,5 år. De är inte ett gulligt inslag i gudstjänsten. De är inte här för att titta lite grann hur vuxna gör, för att lära sig. Det finns en makt, en kraft i deras tillbedjan som du och jag behöver, som Jesus inte vill att vi ska hindra. Och jag skulle nu vilja göra som Josafat. Jag skulle vilja rådgöra med er som församling. Det är inget församlingsmöte, men på ett andligt sätt skulle jag vilja vädja till er att vi ber för den söndagen. Och att vi bestämmer oss att från och med då kommer vi aldrig se ner på, ifrågasätta eller tycka konstiga saker när en ung generation tillber. Utan att vi ställer oss högre och känner att när någon ropar halleluja, prisar Gud, att vi är måna om att bara vara med. Jag tror att himlen kommer öppnas över oss på ett sätt som vi aldrig hade kunnat förstå. Om vi inte bara ser en ung generation som lite gulliga, ibland rebelliska. Utan att Gud har utvalt dem. Och vi gör klokt i att bana så mycket väg och vara tillsammans med dem så mycket vi bara kan. Om du följer med till Apostlagärningarna kapitel 16. Jag känner att tiden har runnit iväg, men nu så är det inte så här online-version. Nu kan vi ju bara gå lite bananas här. Men jag tror att Gud vill ha sagt några saker till, så jag kommer vara lite längre än vad tiden kanske var planerad. I Apostlagärningarna 16 så möter vi Paulus och Silas, 2 lärjungar som har gjort allting enligt Guds plan men ändå hamnat i fängelse. Det verkar som att livet kan ta oss till svårigheter trots att vi gör allting rätt. Och där står det så här att vid midnatt var Paulus och Silas i bön och sjöng lovsång till Gud medan fångarna lyssnade på dem. Plötsligt kom ett kraftigt jordskalv så att fängelset skakades i sina grundvalar. Och i samma ögonblick öppnades alla dörrarna och allas bojor lossnade och föll av. När vi läste i den gamla testamentliga texten, så när lovsångarna går längst fram i ledet, så hade de en enda uppgift. Och det var att tacka Gud, lovsjung Gud, säg att han är god.
Lyft upp hans namn och bara säg att evig är hans nåd. Och alltså, om du ska formera en armé i krig så det är ju inte världens liksom mest varierade sångtext. Utan de ska liksom bara göra samma sak igen och igen och igen. Blir det inte tjatigt någon gång? Det verkar inte bekymra. Utan det verkar som att de allierar sig med den lovsång som pågår konstant vid tronen som säger helig, helig, helig är Herren Sebaot. Hela världen, hela jorden är full av hans härlighet. Och den lovsången, när man förenar sig med den och bara tackar honom för den han är, lyfter blicken högre, så verkar någonting hända både i andevärlden och i den fysiska världen. Paulus och Silas upplever att deras bojor, där de sitter i en fängelsehåla som enligt arkeologer och annat var längst in i fängelset, som säger att det var fullt upp med dy och avföring som de typ liksom satt i. Det rann åt deras håll. En fruktansvärd plats. Där bestämmer de sig för. Det luktar eländigt. Det är eländigt. Det är orättvist. Vi vill inte vara här. Vi lovsjunger, vi ber, vi säger halleluja i alla fall. Vi säger halleluja ändå. För det handlar inte om att vi lovsjunger bara för att livet är härligt. Vi lovsjunger för att det ska bli härligt. Åh, om vi kunde förstå detta. Det är så tydligt att det händer någonting i anden. När vi lovsjunger. Det finns en person som heter, liksom, det finns några teologer som har skrivit en bibelkommentar som heter The Sermon. Och de säger så här att alla människor kan sjunga segersånger när kriget är över. Den skillnaden mellan en vanlig människa och ett vanligt mänskligt krig och en kristen är att kristna sjunger innan kriget. Sjunger innan segern. För att man vet att segern redan är vunnen. När vi lovsjunger så gör vi det inte för att bara, åh, nu är det härligt, nu är det harmoni och nu är det kyrkkaffe. Då ska vi absolut lovsjunga. Nej, en torftig söndag. Predikanten har inte lyckats med att stryka sin skjorta rätt. Har inte hyfs nog att ha den innanför bältet heller. Så verkar det ändå var möjligt att säga ett halleluja. Från fängelsehålan kan alla bojor bindas av. Jag sa att den här predikan hade temat ett broken halleluja. Kan inte du bara hjälpa mig här lite grann i bakgrunden så att du liksom kompenserar min brist? Men du vet, ett brustet halleluja verkar ändå registreras i himlen. Och du kanske känner igen den här sången. Kan du texten får du sjunga den. Den säger att det finns en sång som säger allt. Som värmer när det blåser kallt. Som lockar dig att gråta eller jubla. Den har någonting som griper tag och den leder dig från natt till dag. Och plötsligt vill du sjunga halleluja. Det är en sång om enkelhet. Det lilla som vi alla vet. Den talar till det vackra och det fula. Den badar oss i månens sken, så skälvande, men ändå ren. Ett sprucket, men vackert halleluja. Om du skulle lära känna mig, om du skulle lära känna mina underbara medarbetare i vårt pastorsteam, så skulle du hitta många sprickor. Det kristna livet är inte perfektion. Det är transparent och ärligt att säga, jag lyfter blicken högre, för det handlar ju inte om mig, det handlar om dig. Herre, hjälp oss att förstå det. Psalmisten säger, jag väntade och väntade på Herren och han böjde sig till mig och hörde mitt rop. Han drog mig upp ur fördärvets grop, upp ur den djupa dyn. Han ställde mina fötter på klippan och gjorde mina steg fasta. Han la en ny sång i min mun, en lovsång till vår Gud.
På samma sätt säger psalmisten, du förvandlade min klagan till dans. Du lossade min sorgedräkt och klädde mig i glädje. Därför ska min ära sjunga till dig utan att tystna. Herre min Gud, jag vill tacka dig för evigt. Klagan, sorgedräkt, dy, tungt, svårt. Du förvandlar det. Sorgedräkt, du klär mig med någonting annat. Du klär mig med glädje. Åh, jag som inte har något taktsinne i kroppen. Tack för ditt löfte att jag faktiskt kan förvandla min klagan till dans. Jag kan få ta några sådana här Ronja Rövar, du har skutt till Guds ära på något sätt. Så här, han är med. Halleluja i alla fall. Vi har bett tillsammans som team inför den här gudstjänsten och sökt Gud tillsammans under några veckor. Och innan vi går till inbjudan så ska du få lyssna till en sång som hänger ihop med predikan. Och medan du lyssnar på den här sången så skulle jag vilja utmana dig. Är det så att du idag behöver byta sorgedräkten till glädjedräkten? Klagan till dans. Om du går igenom en tuff säsong så ska vi be om en liten stund att Gud bara får betjäna dig, visa för dig att han är med dig. Han har inte övergett dig. Omständigheterna definierar inte hans närvaro. Han kommer likväl bära dig och visa sin starkhet. Kanske är det så att du idag skulle vilja göra det jag tror är en helig utmaning till oss som kyrka. Att du skulle vilja ge ditt eget gensvar och säga bara Gud, när barnen kommer med oss här uppe, låt det få vara ett tydligt nytt normalläge i vår tillbedjan som församling. Där fokuset är högre, större, mera. Och att alla små spädbarn, när de skriker och gråter och allt möjligt som kan höras, så ska vi ändå bara famna dem, krama dem, bejaka det som Gud lägger i deras hjärtan. Men låt den här sången bara ge dig lite chans till eftertanke innan du snart ska få respondera. Hjärta, vad som är fördolt. Låt det alltid vara ljust och rent. Vad som ligger gömt där i, se det känner du. Aldrig någonsin mörkret finna vägen dit. Låt aldrig lovsången tystna. Låt den finnas kvar. Låt aldrig lovsången tystna. Låt den växa stark i mitt liv. Så länge jag lever, så länge jag är till. Jesus, Herre, tjäna dig, jag vill. Förrän ett ord är på min tunga, se så känner du det. Du förstår mina tankar fjärran ifrån. Du omsluter mig på alla sidor.
håller mig i din hand. Det är allt för underbart, vem kan fatta det? Låt aldrig lovsången tystna, låt den finnas kvar. Låt aldrig lovsången tystna, låt den växa stark i mitt liv. Så länge jag lever, så länge jag är till. Jesus, Herre, tjäna dig jag vill. Tjäna dig jag vill. Tjäna dig jag vill. Tack Jesus. Tack Jesus. Ska vi bara resa oss upp över hela kyrkan? Vi ska lovsjunga Gud tillsammans. Vid ett tillfälle när man inviger templet så står det så här: när trumpetblåsarna och sångarna samtidigt och samstämmigt stämde upp Herrens lov och pris, och man lät trumpeter, cymbaler och andra instrument ljuda och började lova Herren för att han är god och för att hans nåd är evig, då uppfylldes huset, Herrens hus, av ett moln, hans närvaro. Nu är det ju corona. Fortfarande, vi är inte riktigt framme än. Vi kan inte riktigt göra hur som helst. Vi måste fortsätta att vara lite till i de här coronarestriktionerna. Men det verkar som att Guds ande är ganska obekymrad att vi står lite utspritt, om vi ändå samtidigt och samstämmigt stämmer upp i lov till Gud. Vi ska alldeles strax be tillsammans, och du kan få gärna använda din röst högt. Tala ut verkligen din tacksamhet för att han har friköpt dig. Han är med dig, du, och allt det där som du har hört i förkunnelsen och i sångerna. Du bara talar ut, prisa honom. Kanske är det så att när du lyfter blicken nu och höjer ditt lov till honom, att det där som tyngde dina axlar alldeles nyss ramlar av dig i samma ögonblick som du sträcker dig mot honom. Och är det så att du just nu inte orkar be, du kanske känner att men det är för tungt, jag sitter fängslad kvar här, så kanske det finns någon annan Paulus och Silas i rummet som ändå ber, som ändå lovsjunger. Och när den lovsjunger, oavsett vilken tonart, oavsett vilken takt, så verkar Gud bara göra någonting även i ditt liv. Så om du inte klarar av att lyfta dina händer och lovsjunga, för att livet är dig lite motigt, bara stå inför Herren. Låt han bara betjäna dig med sin närvaro. Han är lika mycket nära dig uppe på läktaren som här framme. Han är lika mycket med dig där hemma som här. Om vi är samstämmiga, om vi lutar oss in mot varann. Jesus, nu bara ber jag dig att du skulle fylla det här rummet. Kom helig ande. Kom Jesus, mer utav vem du är. Ta oss tillbaka till hjärtas lovsång. Låt det få handla om dig. Låt våra röster få prisa och ära dig. Herre, låt oss få återerövra halleluja-ropet i våra liv. Där det blir liksom att vi lyfter blicken. Vi lyfter perspektiven, Herre. Där vi söker ditt ansikte. Herre Gud, förlåt oss för så många gånger som vi sätter vårt hopp till människor. För alla gånger som vi tror att vi ska lösa det i mänsklig kraft. Herre, vi bara ber dig, Gud, dra oss nära dig. Låt oss få erfara mer utav den du är. Den levande Guden, den allsmäktige Guden. Du som har all makt i himlen och på jorden. Tack att du har lovat att alltid vara med oss.
Vi prisar dig, helige ande. Tack för att du är liksom handpenningen som borgar för att det här inte bara är en upplevelse utanför oss, utan vi kan få vara bärare utav det där halleluja-perspektivet. Åh, Herre, vi vill inspireras utav Josafat, Paulus och Silas som i svåra situationer valde att tillbe sig till genombrott. Herre, jag ber att vi som kyrka skulle ännu mer upptäcka tillbedjans kraft, lovprisningens styrka, när vi på riktigt söker ditt ansikte, att du är den Gud som låter dig finnas och att du är så nära. Jesus, jag ber dig. Och nu vill jag be för den som särskilt sitter fast i några olika bojor, i olika band, kanske känner att de är i själens fängelse. Herre, du har kommit för att predika frihet för de fångna, syn för de blinda. Och nu bara ber att de omständigheterna som binder, oavsett om det är sjukdom eller andra problem, Herre, bara ber dig Gud, sätt människor fria. Så som du har lovat att göra oss fria, Herre, för den sonen gör fri är verkligen fri. Herre, jag ber att missbruk ska få bara lämna allt det där som binder och drar. Gud, ge oss kraft att sträcka oss förbi det. Herre, ge oss genombrott. Vi längtar efter mer utav dig. Åh, Herre, att vi skulle få besinna att du är Gud många, många fler gånger. Åh, att vi som stannar kvar inför ditt ansikte och bara lovprisa dig. Som vi alldeles nyss lyssnade till, låt aldrig lovsången tystna. Herre, oavsett vad livet oss möter, hjälp oss att höja vår röst till dig, vår förtröstan till dig. Gud, vi kastar alla våra bekymmer till dig, Herre. Gud, vi prisar dig. Herre, vi ärar dig. Åh, vi ärar dig. Bara fortsätt upp, tillbe där du står en liten stund. Alldeles strax kommer lovsångsteamet att leda oss i lovsång. Men vi tar någon sekund till och bara är inför Gud. Höj era röster. Jesus, vi prisar dig. Tack att du är här. Tack att du är här. Åh, vi ärar dig. Herre, vi ärar dig. Jesus, vi ärar dig. Åh, vi ärar dig. Åh, vi ärar dig. Jesus, vi prisar dig. Åh, vi ärar dig. Kanske att du står bredvid någon som du känner väl och ni liksom bara kan enkelt be för varandra ni står. Vi ska be för er som har döpt sig. Vi ska bara omsluta er i våra förböner. Och så bara fortsätter vi och fyller det här rummet med vår lovsång och tillbedjan. När jag bad så kände jag att det finns någon här som känner att jag kan inte komma en gång till. Till Gud. Men han säger att jag gör allting nytt. Så sträck dig mot mig igen. Min är makten och min ära. Så sträck dig mot honom. Han som gör allting nytt. Om det är för hundrade gången du kommer, så kom igen. För han ser dig och han längtar efter dig. Amen. Musiken är slut och allting dör ut, ja då kommer jag. Jag vill bara ge något värdefullt som välsignar dig. Jag vill song i sig själv är inte det du vill ha. Du söker djupt inom dig, bakom tankar och ord, in i mitt hjärta du ser. Jag vill tillbaka till hjärtat.
som är din kung. Vad har jag att ge? Mina ord tar slut. Fastän jag är svag, ger jag allt till dig. Varje andetag. Jag vill ge mer än en sång, för en sång i sig själv är inte det du vill ha. Du söker djupt inom mig, bakom tankar och ord, in i mitt hjärta du ser. Jag vill tillbaka till hjärtats lovsång, och den handlar om dig, bara om dig Jesus. Förlåt mig för vad jag gjort en tid, när den handlar. Solen sträcker sig.
Vänner, vi ställer oss upp och tillsammans sjunger en sista proklamation om att prisa högt Herrens namn. Teamet, ni tar med oss. En applåd i slutet, eller hur? Tack Jesus, tack gode Gud. Hörrni, det här är ju fantastiskt att få ha en sån här gudstjänst tillsammans. Och jag hoppas att det här halleluja-ropet som Marcus har undervisat om idag, att det skulle få vara någonting som du bär med dig framöver. Låt den här veckan få vara påverkad av den här predikan. Och låt det få sätta lite spår i vardagen. Ibland behöver man tänka den här tanken, om nu det här stämmer, hur ska det få påverka min måndag? Och fundera på hur det kan få vara med imorgon och lyfta och sätta ett gott fokus. Tack så mycket för att ni alla varit med. Några påminnelser här i avslutningen. Se till att säga grattis och välkommen in till församlingen till alla våra dopkandidater, eller alla våra nydöpta. Nu är de inte kandidater längre, höll jag på att säga. Nu är de nydöpta. Och välsigna dem i detta. Be för dem under fortsättningen. Du som är ny, välkommen att hämta en välkomstgåva i vårt välkomstcenter. Och en sista sak. Du som är intresserad av att vara med i en smågrupp av något slag. Inte bara gudstjänst så här, utan kanske få mötas i en mindre gemenskap, lära sig om Bibeln och få be tillsammans. Säg till, så får vi hjälpa dig vidare. Vi ses i välkomstcentret. Tack för den här. Ikväll ska jag säga, då är det ju gudstjänst igen. Klockan 18.00 som vanligt hela september så kör vi kvällsgudstjänst 18.00. Varmt välkommen dit också. Tack för nu. Thank you.